hallå där och välkomna till Thin Air. Jag tänkte att vi ska passa på och festa lite, höll jag på att säga, för att jag har fått över 500 prenumeranter på min fantastiska kanal än så länge. Det är kul. Jag tror att många som prenumererar på min kanal är modell, inte modellflygare, men simulatorflygare faktiskt, jag antar det. Det är mest sådana videos jag gör för tillfället. Jag har gjort en hel del konstiga filmer tidigare också, mycket med hjälp av drönare då faktiskt, men det är mest med hjälp av simulatorn faktiskt. Ha, vad tittar vi på här då? Ja, vi tittar på en live webcam från Karibiska övärlden, och jag fick syn på den här i ett YouTube-klipp av en person som kallar sig för Sim Pilot, och han har försöka knäcka det här med att få simulatorn att köra så många frames per second som möjligt, och det är mycket hack och det är mycket, det känns lite så där. Jag tror att det som de måste komma där nu med sina hack, det kommer komma i simulatorn snart i en nära framtid ändå, så jag tror att det är lite över ån efter vatten så att säga för att få till då den här höga frameraten som de lyckas få ihop då. Det är så att Nvidia har ju då lanserat sin DLSS-teknik, och det har funnits ett antal tider där du då program som används av ray tracing kan då snabba upp ray tracingen genom att inte behöva räkna ut så jäkla många pixlar som är brukligt. Så jag tänkte, den här flygplatsen, hur ser den ut i simulatorn då? Ah, vi hoppar lite och kollar. Jag försökte ställa in drönarkameran ungefär på samma ställe här då. Det skulle kanske vara någonstans här kanske. Jag har lite mindre träd i simulatorn än vad det är i verkligheten. Men det som är lite lustigt här är att ljudet i simulatorn när man är bort från flygplanet och så här, så är det fågelsång och det är kvitter och sånt här som kommer med som man inte har hört när man sitter i flygplan med en brummande motor på. Så jag har faktiskt av en ren slump så var jag på det här fältet en gång tidigare och flög en runda härifrån. Så att det är liksom, titta där, det där fartyget här också, som man lyckas på den runt. Det är nästan så att det är som den i, gå tillbaka till, titta där, nej den är inte med här nu. Ja, den är på andra sidan. Det finns en annan på andra sidan där borta. Ja, det ser ju rätt skönt ut här, gör det inte det? Va? Tänk att ligga där på beachen med en kall bil i handen och ja, vara borta från det här snöslasket som vi har här i Stockholm just nu. Jag ska se, här är en liten sjö, det finns inte mer där. Det här har man missat. Eller så var det så att det var en liten insjö, för jo, det finns en sjö där bakom. Så de är lite närmare faktiskt. Det beror också på vilket utsnitt man har på kameran. Den kameran är zoomad då, mera. Så den är någonstans här på kullen. Där jag står, eller där jag är med drönaren, jag skulle säga. Någonstans uppe på kullen är den säkert, den här kameran. I någon av de här husen då. Så har de en ganska lång glugg på den. Så att den kommer rätt nära då. Och det är lite kul för den här skärmsläckan, förutom att man ser en paradisö, så ser man en del flygplan startar där faktiskt. En del mindre sådana här plan som startar. Precis som den här karavanen som jag har stående på ett landet här någonstans. Där står den lilla karavanen. Och nu är det grann lite hög fastighet på här. Oj. Oj, oj, oj. Jag brukar ställa ner hastigheten på reglagen för drönaren och Xbox när man kör omkring den, för att den är av någon anledning står den på väldigt, väldigt höga farter. Och det ska vara typ, om du ska göra någon, säg, någon fin vignettstart med hjälp av en Xbox-kontroller, så ska du dra ner dem här till minimum. För då blir det lite mjukare att flyga runt så här. Ska man passa på helt en snygg sväng här så att säga. Jag fick rotationshastigheten, blir väldigt låg just nu. Så att här står den brända karavanen som vi hade tidigare. Det är ingen sån här jättelång bana, men fick jag ner väldigt låg hastighet på det. Får man gå in och pilla på den en gång till, den här rotation speed här kanske ska vara lite mer än två då. Typ runt 7-8 så är det ganska lagom faktiskt. Det påminner lite mycket om när man flyger med
hur man flyger så ser man en riktig drönare när man vill göra det snyggt. En riktig drönare kan jag förstås relatera fortare än så här, men det gör man gärna inte i bild, för blir folk sjösjuka. Samma gäller i simulatorn. Fina, snygga, svepande rörelser, vet du. Vackert så här, så ska man planera in sin resa. Precis som på den riktiga drönaren så kan man ju vika kameran uppåt eller neråt här. Under tiden man kommer förbi, så att man kan göra en åkning. Så. Ja, det är bara att öva på det och så blir det bra. Nu byter kameran tillbaka till cockpit. Det är synd att man inte med en knapp. Jag har fortfarande inte listat ut det här med hur man med en knapptryckning kan byta då från säg, drönare till in till planet som man sitter till exempel här då. Det kunde vara häftigt. Men icke så icke, det har jag inte kommit på. Så frågan är då, vart ska vi ta vägen här då? Ja, sist jag var här så gjorde jag lite sån här, vi är på TFFJ här då. Och vi kan ju passa på att flyga till TFFG, det blir inte långt. Det är knappt som man hinner. Ja, inte alls långt. Och en sån rutt kan man ju då här, utan att vara slavisk för mycket, kan man ju bara slå in den. Eller vi kan ta en av de här öarna. Det är mest bara vatten här, så det är inte så jättekul att flyga från A till B. Nu kan man göra en direkt tur här, så kan man ju söka då på till exempel TFFG då. Och så får man då förhoppningsvis fram den här flygfältet då, och så ja, kör man dit. Jag behöver inte alltså göra någon färdplan så. EF. Mycket F var det. Den här ratten alltså. Alltså ni som inte har testat ratten där, de... Jag vet inte hur svårt det här är. Får rätt. Titta, där har vi den. Och activate, då får vi en rutt direkt hit utan någon större bekymmer. Då vet vi var vi ska ta vägen. Så ska vi ta isa och lista ut en altitud då. Vi tar bara metanolla först här då. Sen säger vi att vi ska till speciellt högt. 1 kilometer, 3000 fot ungefär. Titta lite på övärlden här nedanför oss. Så, och... Ja, så ska vi navigera. Vi ska ha då GPS-navigationen påslagen. Och så ska vi inte alltid se ut så småningom. Det kan vi ta så länge sen. Heading kan vi nollställa för att vi står där vi står. Längs banan, det är alltid bra att ha. Vill man fortsätta den riktningen, vilket man kanske inte bör här för länge. För då åker man in i hörn mitt emot. Så att det blir bra att ha den ändå. Det är ganska fint att modellera faktiskt. Här tror jag att man skulle, om man skulle dra på ultra här, så skulle det bli rätt fint med palmer och grejer faktiskt. Men, vi får se. Den dagen den kommer. Då tar vi så. Jag vet inte hur vindarna ligger här nu då. Sidvind. Och sen så tittar på strutarna borta då. Ni vet om det här med strutarna. Den säger inte bara vilket håll det blåser ifrån, utan varje sånt här streck här, varje böj, varje knix, varje färgmarkering säger då att det blåser. Så att den första bara uppe, den brukar alltid vara uppe för att kunna då heter det, fånga vinden överhuvudtaget. Skulle den kollapsa så kan den inte fånga vinden. Men säg den andra, skulle den vara uppe här så skulle det påminna om sättet. Då är det kanske 2 meter per sekund och sånt där. Nästa, om den skulle också stå upp och sen falla ner, då är det 4 meter per sekund. Så det finns en skala på vimpen faktiskt. De där hastigheterna som jag nämnde där är inte de korrekta, men det är så här vimplar funkar. Det är inte bara som säger då varifrån det blåser, utan det säger också hur hårt det blåser faktiskt. Det har man lärt sig. Då så, jag vet inte, det ska göra så mycket mer på det här planet. Den står ju på plattan här färdig att gå, så att jag tror inte det är så mycket man behöver göra mer. Jag kommer inte ihåg alla landningslampor och sånt där, satt på den här någonstans, skulle säga. Jag tror de också är faktiskt på. De är faktiskt på, så att det är nog bara att ge sig iväg här då. Så att nej, men vi tar och ger oss iväg här då till TFF, var det G eller H, jag kommer inte ihåg vilken det var.
Och sen här är en ganska kort bana då, så att man skulle kunna starta med landningsflaps faktiskt. Prova att göra det. Jag har testat och jag vet att karavanen kan ge sig iväg på väldigt korta sträckor faktiskt. Så fort hastighetsmätaren kommer in på det vita så ska vi kunna faktiskt ta och lätta lite lätt. Sen gäller det att klicka bort den första flapsen ganska snabbt då, för att den bromsar ju också. Ta en flukt på det här fartyget som ligger här. Det blir nog lite bättre om man kommer närmare här. Ah, helt okej. Så, vi ska inte sjunka, vi ska inte sjunka. Vi trycker på autopiloten och sen ska vi ta en liten vertical speed uppåt då gärna. Jag tror att en sån här turbopropmaskin kan nog ta upp en kilometer i minuten. Eller 1000 fot i minuten, förlåt. Se här hur den kommer in i sin bana här så att säga. Vad verkade den göra? Nu ska vi se om vi hade den lilla... Här ser det som är så... Här blir man lite lätt ihopblandad ibland. Var har vi zoomen på den här nu någonstans då? Där har vi där förstås. Så, jag vill gärna ha sett. Man ser den. Ja, då lämnar vi den fantastiska övärlden här bakom oss. Saint John eller Saint, vad den heter, Bartomeus-öarna. Det är en konstig rök som kommer ut här då. Ja. Det är någonting med solen där som gör att det blir så. Syns det som det hade tagit eld. Men så var det inte. Jag rökte på ordentligt där. Ja, men det är som sagt, det är kul att hoppa runt på de här mindre öarna också med såna här plan. Bara ta sig fram A till B. Här kan man ju manuellt flyga hela sträckan. Det är liksom inga problem. Vi har ju då flight directorn här, om den är påslagen. De här två pilarna här. Den ena är ju vad du är, den andra är då vart autopiloten vill att vi ska ta vägen. Så kan du ju då, om du flyger manuellt, kan du bara få de här pilarna att samverka, då är du på väg åt rätt håll. Dessutom visar den även höjden då faktiskt. Så att, och sen en annan bra sak den visar också när man flyger på såna här ställen är att man ser konturerna på berg och sånt här, att man vet att man kommer klara av att flyga över vissa berg och sådär, så helt enkelt. Jag behåller alla lampor på, men jag lyckades ta bort klaffen den här gången, fan, det glömde jag förra gången. Jag flög i karavanen. Så att då fick vi aldrig riktigt upp ångan på farten. Jag ska se om vi kan få upp den här lite. Den här kan gå snabbare så, vet du. Jag vill inte överbelasta den virtuella motorn här. Det kan inte hoppa ut en krets i datan, vet du. Det är inte bra. Så vi tar det lugnt. Jag plötsligt börjar det liksom ryka ut ur USB-uttaget. Ja, det var fint. Vad kom vi upp i då? 135 knyck. Ja, 150 sa jag. Det kan du väl då om du mosar på här, ska vi se. Öka bladvinkeln så kommer nog hastigheten att stiga ännu mer. Då är vi uppe i 150 här snart. Fast jag tycker den låter lite sådär tung då. Vi ska inte flyga så långt, så det var så här. Jag tror inte att vi har någon form av, ska vi se. Vi går in här då och tittar på våran flightplan, så har vi inte så mycket till flightplan här. Vi kan göra någon procedure, select approach. Jag tror inte, finns det någonting annat än visual här? Nej, det finns inget annat än visual. Då landar vi visuellt ändå. Vi kommer dit visuellt ändå, så att
Så det är inga problem. Så. Det är det här med vinden förstås. Vi ska helst landa från det här hållet. Jag ser att det blåser 7 knop här nere. Så vi börjar inte landa bortifrån. Vi ska landa härifrån. Tror jag tar ut autopiloten så påbörjar vi vår nedfärd. Jag vet inte rätt hur hundra var den här flygplatsen ligger här. Jag tror den ligger också nära vatten till. Den här pricken på kartan förresten, den säger ju ingenting hur, vilket håll flygplatsen ligger åt. Den ser bara var flygplatsen ligger. Jag tror den ligger på andra sidan möjligen här då. Jag ska se. Jag ska upp och lite vänster då, enligt flight directorn här då. Ska vi inte så mycket för vi ska inte upp till den höjden någon mer då. Däremot riktningen är intressant. Jag tycker mig skymta fältet där borta bakom berget. Och vi tar och preppar för att landa från havet där ner dit då. Vi har på bägge sidor i för sig så. Men från det här hållet så blir det väl lite mer, det blir sidvind i bägge fallen. Det roliga är att komma in över alla som ligger här och solbadar. Än att komma in från det andra hållet. Jag tar det första läget på våra flaps här. Så. Säkert kunde ha kommit mycket lägre. Jag vet att karavanen stannar upp ganska snabbt när det fäller ner den landningsflapsen. Vi är redan nere på 90 knop här så att eller se till att vi inte tappar för mycket fart så vi börjar ståla. Får hänga med lite trottel här. Så. Känns ju flygbart det där. Det är ju storm över Sverige. Stormen Pia här nu så att där kan man passa på att flyga i den stormen. Jag var testade faktiskt det här mot Danmark till här. Och det var lite skuttigt att sitta i en Cessna då. Här så småningom. Det är lite kort känns det som. Karavanen den är bra maskin att flyga med. Den kanske inte har den absolut bästa vändradien för sin storlek på marken men jag tycker att den är bra. TBM men den snurrar runt på 5-öring. Efter det är gott om plats att stå på. Det var en annan sak jag tänkte på häromdagen. Det är så mycket gula streck här så vi åker. Hur vill de att man ska stå då? Ställa oss mot gubben, det brukar vara rätt. Jag vill vinka här. Han vill vinka in mig. Ja, jag ska ditåt. Jag förstår det. Så. På med lilla handbromsen. Jo, det jag tänkte på det är ju så här att tänkte jag en liten jämförelse då med Google Earth och där vi är. Och då tänkte jag att det finns, jag har inte kollat upp det i developer-läget. Det är svårt att blanda in engelska ord i svenska. Annars är jag ganska duktig på engelska, men det här blir ju bara fel oftast.
Jo. Jag försökte lista ut om vi kan få fram vår aktuella position från de här instrumenten på något vis. Och jag lyckades faktiskt inte hitta då typ rena rama GPS-positionen här någonstans. Det borde ju finnas någonstans. För det man kan göra då är att man kan gå då till Google Maps. Man kan göra det på många sätt. Man kan gå till Maps då. Google Maps, och sen så kan man nämligen slänga in koordinaterna i Google Maps där uppe och hamna på rätt ställe då. Det var ju här borta vi var och flög. Nu vill jag minnas. Här någonstans var vi. Flygplatsen hette Gustav 3 som vi var på alldeles nyss. Så att det var här någonstans vi var. Åt det här hållet. Det är till 100, jag måste kolla här. Hamnade i de inställningar jag inte skulle ha gjort. Jag geografi, vet du. TFFG, det kanske man kan söka på här. TFFG. Ja, titta där. Se här då. Jo, det skulle vara kul att göra en visuell jämförelse. Se att vi tar här flygplatsen lite ovanför så här. Sen går vi till simulatorn. Och sen går man in till simulatorn, sa jag. Hallå, där. Så går man till kameran och så går man till showcase och drönarläget här då. Fick man en väldigt konstig bild. Nu har vi någonting rullat runt sig här. Okej, sen har det blivit konstigt att någonting har vridit på sig här. Jaha, min Xbox har gått och somnat under tiden här också. Det finns ingen av- och på-knapp. Det finns någon knapp här där man kan vrida på så man får det här lite... Skulle jag komma ur den här vinkeln här på något vis? Det finns det någon... Där har du det. Så. Så går man upp här. Ska man titta rakt ner. Det kan man. Så att man tar ett snitt här då. Så går vi upp ännu mer. Så vi får med hela flygfältet. Så försöker vi hitta samma vy då på Google Maps då. Ska vi se om det ser likadant ut. Ja, den är inte riktigt samma vinkel då. Men annars var den rätt så bra. Det var väldigt lika faktiskt, var det inte det? Det kunde inte det. Ska vi vrida på oss? Ska vi se hur vi ska vrida på oss här nu då? Vilken axel blir det nu då? Här. Ska vi packa lite. Så. Den. Så ser det ut i simulatorn. Sen går vi till Google Maps och tittar. Ah, det är inte långt ifrån va? Så husen är lite mer färggranna här tror jag än vad vi hade i simulatorn. Ja, det var lite större bild där också. Så vi måste åka ännu högre upp. Så faktiskt. Ja, men det är samma här. Samma plåtskjul här. Faktiskt. Nej, men det ser bra ut. Eller hur? Ja, det är lite kul. Det är lite latch med det här att man lyckas få det att bli så bra. Som sagt, när man... Jag ska inte vrida oss åt det hållet när man gav sig iväg här då till. Så var det lite, de har ju lagt ner mycket jobb på det här med ljuden också då. Inte bara flygplanen faktiskt då, utan miljö faktiskt. Det är någon miljö ju det här. Bilen har därför länge ljud. Titta, havsvåge. Ja, då har ni säkert hört om det. Jag har provat flottörerna på någon flygplan. Nästa som man kan flyga som man gjorde med drönaren en gång i tiden här, fast lagligt då, över flygplats. Det var något sånt där som man, ajabaja, det får man inte göra med drönaren, men här får man göra det. Det är kul. Tillbaka till våran karavan här då. Så.
Det var den lilla korta snutten då. Och som sagt, tack för alla ni som prenumererar och ni som inte gjort det, gör det gärna. Så syns vi i framtiden här på Finnair. Tack och hej.